Då ska jag till Umeå och hämta det. Sen ska jag till Sundsvall. Lämnar vi. Kör vi mot Vasa. Det släpet det ska till Sundsvall. De vi mötte några polisbilar efter vägen.
måste fixa motorn i Ume.
oj, oj, vad kvällsolen är störande. En lille vän. Du ligger så där och krypköra, eller? Gubbe med keps. Du. Ja, nu börjar chauffören att bli trött. Så vi till Vasa.
ganska lugnt med biltrafik just. Ja, jag vet att chauffören måste vila. Vila på båten. Över till Holmsund från Vasa. Nej, fick jag böter och inte ha vilat. Ja, det tar jag. Ja, chauffören, ska du få sova på båten.
ska vi in på Vasa Line. Då är vi på Vasa Line inne i båten. Nu ska vi åka över till Umeå. Eller till Holmsund från Vasa. Vasa, Holmsund. Vi ser om chauffören har fått sova lite natt. Förhoppningsvis slipper han gäspa. Hoppar han. Då var vi i Holmsund. Titta, där är Mattias hus. Nu måste vi tuta. Tut! Oh gott!
ska vi se om Joakim Moritz är ute, gode mannen. Ja, bäst att köra allt här. Då kanske han kommer med blåljuset. Vi ska vi se vars vi ska hämta. Borde bli på väst. Det tar jag för. Umeå stadsdel. Välkommen till min hemmastad. Se om en god man är ute och snurrar med polisbilen.
men titta, där får han ju. Råg, du gode mannen. Har vi barngården här framme, där man brukar samla sig på... där man brukar samla sig på helgen. Det är fullt med raggarbilar här. Och massor med bilar. Här är Mo i Rana och Dorotea. Då är vi på väs. Industriområdet och hem. Vi ser om jag har så. Asta någonstans. Hur är det för sagt?
Köra förbi verkstaden innan man drar ner till Gävle. Jag tar oss där då. Vi tog oss ut på något. Oss ut. Varsågod tack, ja.
tror jag gjorde rätt i rondellkörning. Eller vad säger ni? Jag bara skriva en kommentar. Laga lastbil. Service. Stopp. Och så stopp. Lite sömn så han orkar köra.
Titta, där är Jocke. Och det är man. Igen. Han är ute och snurrar med polis. Något åker man förbi Mariehem, Mariestrand. Om jag bor alldeles nära. Tankar innan vi lämnar. Kör vi tankning.
oss en stund till på färden. Ta oss ut härifrån. Det här tycker jag är lite enkelt. Där.
Lämnar vi Umeå och åker ner mot Gävle. Ja, bra ämne. Man ska inte somna osams med partnern. Ja, man önskar att man hade en partner. Ligga bredvid och kramas med. Som man kan lägga till på.
Där kör en annan polisbil förbi. Är vi i Västernorrland. Vik. Rätt. Sex timmar är kvar. Gör för någon. Huggummin, 35 ton. Hopp, hopp.
Ektrafik. Men gud vad fega. Men slå om då. Viks ägaste trafik, ljus, el. Nu vaknat. Just det till.
Nu börjar vi närma oss Höga kusten, bro. Höga kusten. Där åkte en polisbil. På Höga kusten.
Bort på den fina polisbil. Ja. Den är min lastbil där. Så gör vi. Ja, då fortsätter vi och kör. Ja, vi ser polisbil. Ja, nu blev
Då passerar vi Sundsvall. Där åkte Sundsvallspolisen förbi.
Då var jag i Gävleborg, Gävleborgs län. Kunden blir stressad. Kunden har tuggummit.
passerar jag förbi Söderhamn. Börjar vi närma oss Gävle. Gävle bästa.
Ja. Ja, det var ju bra i köket då. Iris inte håller på att jävlas med det där släpet. Så där. Nu är bara en del. Parker. Se min snyggskylt, den där som jag har i hytten. Jag lägger mig i den här sängen och sova. Ja, inget att ta. Ja, ja. Och så säger jag godnatt.